Idag är det dags för en till mattefilm. Och idag är det dags för geometri. Och sen kommer vi använda addition och kanske lite subtraktion. Och multiplikation kommer vi använda. Men jag tror inte division på den här mattefrågan. Jag har hittat... Jag har hittat den här mattefrågan från det här den här gamla gamla provet, nationella gamla prov. Jag tror kanske från 2020. Det finns information på första sidan. Då går vi och kollar. Det står en provläs år 2015 till 2016. Så det här var efter nationella gamla prov 2014 till 2015. Fråga. Jag sa det. Så jag ska visa hur man löser den här mattefrågan. Jag ska bara lägga pappret här. Som jag visade er förut, jag har gjort en annan geometrifilm åt er. Och som ser ut som här, att det är helt krångligt. Att det är till exempel så och sen blir det så. Så att det är en jättekonstig figur. Och det här finns två sätt hur man kan lösa den här mattefrågan. Jag ska visa er en av dem. Jag kommer skriva en av dem, sen kommer jag säga... Nej, jag kommer inte säga det andra sättet. Men jag kommer visa er det lättaste sättet för mig. Ni vet väl, i förut i filmer, då ska man ju lägga ett slags streck. Så att man vet, det här är kanske en rektangel och det här också är en rektangel. I det här lättaste fallet, då kan vi skriva ett streck precis här. Då det här blir en rektangel och det här blir en... Nej, det här blir en kvadrat och det här blir en rektangel. Och frågan står, beräkna arean av figuren. Så vi ska bara lösa area av den här figuren. Så då vet vi att det här är en kvadrat och det här är en rektangel. Man kan också det andra sättet är att man skriver så. Att man skriver ett sex så att det här blir en rektangel och det här blir en rektangel. Men så ska vi inte göra. Så det här är en kvadrat och det här är en rektangel. Här står det att... Så vi vet att den här rektangelns bas är 6 centimeter. Det här, då måste det här också vara 6 centimeter. Så det här är också 6 centimeter. Och för att det här är en kvadrat, som det står att det är 2 centimeter här, då måste det vara 2 centimeter där, där och där. Då ska man ju göra gånger med de två. Man ska göra gånger bas gånger höjd. Bas gånger höjd. Bas gånger höjd. Och det här, då blir det här i alla fall 2 gånger 2. Vi gör det här 2 gånger 2. Och 2 gånger 2 är egentligen som 2 plus 2. Så 2 gånger 2 är samma sak som 2 plus 2. Så 2 plus 2, det vet jag att det är 4. Så kan man också räkna med sina fingrar, då blir det lättare för er. Så här, vi ser så här. Jag ska bara lägga pennan så. Jag har 2 fingrar. Och jag ska plussa i 2 fingrar till. Så gör jag så. Sen räknar jag hur många fingrar jag har. 1, 2, 3, 4. Då vet jag. 2 plus 2 är 4. Så. Area på den här är 4. Vi skriver 4 här. Första. Det här
år det första året ett. För att när vi just, när det blir såna här figurer, då är det som att det finns orga två. Det finns är som att det är två figurer ju, men egentligen är det en. Så det här blir då orga två. Hur mycket blir det här? Så vi vet att den här kvadraten är 2 centimeter ju. Det här måste vara 6 centimeter. Det här blir lite klurigt. Är det här 4 centimeter allt eller är det 2 centimeter allt? Hela så 4. Så, allt det här är egentligen 4 centimeter. Men för att vi har ju lagt ett streck här, då ska vi dela ihop de här. Då blir det typ så här. Då blir det så här 4 delat 2. Och det blir... blir det här egentligen 2 centimeter med det här. Då är det 2 gånger 6 och 2 gånger 6 är samma som 6. Plus 6. Och 6 plus 6 är 12. Så area för 2 är 12. Nu ska vi ta 4 plus 12. Så vi ska räkna ihop den area plus den area. 4 plus... Nej, då jag skrev gånger. Så, plus 12 är lika med 16. Så area... Nu har... jag ska rita ett bättre. Så ett bättre frågetecken. Då är area på hela den här figuren 16. Inte 16 centimeter, 16 kvadratcentimeter. Och det var allt för den här videon. Och jag hoppas att ni gillade den här videon. Jag ger den här 10 stjärnor för den här videon. Och vi ses i nästa video. Och hejdå!